massa hålligång och tomhet. Ja, det är sant. Man blir trött. Man blir matt helt enkelt. Men, säg emot någon. Håll inte med hela tiden. Nej, det ska jag inte göra. Då... Hej, det är Natsud som är... Kväll stannar vi inne tycker jag. Ja, det tycker jag absolut. Det tycker jag med. Men säg emot någon gång då. Det är bara massa hålligång och tomhet. Ja, det är jobbigt på stan. Hej, det är Natsud som är i farten. Kväll stannar vi inne tycker jag. Ja, jag håller med absolut. Titta på tv lite grann kanske. Mm, Edvard Persson. Mm, över till New Mexico. Vill du höra en bra låt, va? Vi är strax tillbaka. Square dance. Man blir så härligt slö efteråt när man har tittat. Fin gammal countrystjärna där, Louis Jordan. Har alltid längtat västerut. Kul att han är i farten fortfarande. Sitter säkert i salen, i alla fall i Natsud. Vem då? Louis Jordan, tvätta öronen. Du, det här ska jag förklara för dig, jag som är gammal kavallerist. Att den där, han trillar ur salen vilken sekund som helst. Du, det där begriper du inte på. Jag sätter 100 spänn på att han klarar det här som en ärs. Vad var det jag sa? Hit med hundringen. Vi satt inte emot, ja. Du... Jag tycker vi ägnar hela det här programmet åt frisk luft och de fria vidderna och hästsport och alla andra goda ting man träffar i västern. Ja, som saloner och sånt. Ja, det vet jag inte riktigt om jag tycker. Då bestämmer vi det då. Vi är strax tillbaka. You better be on your way, get along. Get help, little doggy, then he trucked it on down. The old fairway, singing his cow-cow boogie in the strangest way. Come a tie, come a tie, yippee-yie, singing his cowboy song. He's just too much. He's got a knocked-out western accent with a Harlem touch. He was raised on local weed. He's what you call a swing half-breed, singing his cow-cow boogie in the strangest. Give me dollars, man, dollars. Singing his cowboy song, he's just too much. He's got a knocked out western accent with a Harlem touch. He was raised on local you call a swing half-breed, singing his cow-cow boogie in the strangest way. From a tie, from a tie hip to the eye. Det är att det alltid är någon buse som ska ställa till bråk och förstöra så fort folk ska ha lite trevligt tillsammans. Ja, somliga borde lära sig leta hut helt enkelt och inte stå och skjuta i taket. Dra ett kort. Det bryter det sociala mönstret, va? Dra ett kort. Jag ska visa en trollkonst. Ryter 9. Men vad fan, du ska inte säga vad det är. Du ska ta ett kort. Jag ska visa en grej här. Och så kommer du ihåg det. Och så stoppar jag tillbaka det sen. Har du inpräntat det i minnet? Ha. Mm. Ja. Säg inte vad det är. Och så stoppar du tillbaka så ska jag visa en grej här. Mm. Nu tänker jag gå ut ur rummet här och så tänk intensivt på kortet. Och så genom, ska jag trolla så att genom din tankekraft så kommer kortet svävande tillbaka till dig. Pytsen. Är du med då? Räkna till 3 och så kommer det. Är du beredd? Lägg av. Ja, 1, 2, 3. Ene mene ming man kling klang. Påse dosse aje vaje väck. Tyckte du? Över till Nebraska. Well, I met a pretty gal.
how she was tall and thin. I asked her what she had, she said a Fox 410. I looked her up and down and said, boy, this is love. We headed for the brush to shoot a big fat dove. Shotgun boogie, boy, the feathers flew. Look out, Mr. Dove, when she draws a bead on you. I sit down on a log, took her on my lap. She said, wait a minute, bud, you got to see my pap. He's got a 16-gauge choked down like a rifle. Don't want a man that's a-gonna trifle. Shotgun boogie draws a bead so fine. Look out, big boy, he's loaded all the time. Gentleman otter, he said, no brush hunter's gonna get my daughter. He cocked back the hammer right on the spot. When the gun went off, I outrun the shot. Shotgun boogie, I wanted wedding bells. I'll be back, little gal, when your pappy runs out of shells. Jo då, så är det. Det är alldeles riktigt. Det är alldeles rätt uppfattat. Det är bra att vi är överens. Ja, hej, det är Café... Ställer jag på helt och fullt. Vi har diskuterat igenom innehållet nu och kommit fram att det ska bli en hel del innehåll trots allt ikväll. Med mycket håll igång och pulsen på storstan och, nej, så sa vi inte och, alls. Och världsstjärnor som... Men vi skulle ju stanna inne. Står i kö här för att gratis plugga lite låtar. Det där tror jag inte. Det blir mycket modetrender, skvaller och champagne helt enkelt. Det är det här med modetrender och skvaller, det har jag hört på så länge så det går inte på lite. Bra, det ikväll blir det av så kan du skriva upp. Vilket då? Skvaller. Ja, det ska bli spännande. Kommer du så. Oh, I heard, yes, I heard, though it wasn't told to me, I only heard. Oh, I heard, yes, I heard, though it wasn't buzzed to me, I only heard. Now he said that, she didn't know where she got it, but he said that the law was gonna stop it. Oh, I heard, yes, I heard, though it wasn't told to me, I only heard. What you hear, boy? Yes, I heard. Tell me about it. Though it wasn't told to me, I only heard. A little keyhole business? Oh, I heard. Eardropping? Yes, I heard. Uh-huh. Though it wasn't buzzed to me, I only heard. Well, what'd you hear? Now he said that, she didn't know where she got it. Uh-huh. But he said that the law was going to stop it. Oh, I heard. A little scandal. Yes, I heard. I get it. Though it wasn't told to me, I only heard. Well, boy, you ain't heard nothing. I overheard that same conversation last night. And it wasn't told to me, I only heard it. What'd you hear, boy? Well, you don't have to tell nobody, see, because I overheard this. And it wasn't buzzed to me, I only heard. Tell us what you heard. Well, he said that she said that things was kind of quiet. And if it ever got out again, boy, it'd be a terrible riot. Oh, I heard. Yes, I heard. And it wasn't told to me, I only heard. Jaha, ja, det ser man. Jo då, där fick man höra ett och annat. Härligt med lite skvaller från de fina salongerna. Jag läste förresten i Blask att... Bra gitarrist. ...att det är mycket intriger och jävelskap på redaktionerna på tv nu för tiden. Mm, man ska inte tro på allt sånt. Då är Mills Brothers mycket tillförlitligare. Mycket tyranner och översittare i farten och så. Ja, man kan inte lita på någonting längre. Med god tro och breda fötter så kan man gå på vattnet. Mm, det är tur att det är fridsamt här på redaktionen i alla fall. Ja, det är glädjande nu när skidsäsongen är över. Fritt från skrikiga brudar, det är härligt. Fritt från det mesta här, speciellt en viss korkskruv som jag har påpekat är längst. Man önskar nästan att det kom in något drivjärn ibland och upplyst igenom sakernas tillstånd. Jo, men det kan vi ordna så, det är inga problem med det. Jaha, är Winnie Jansson med? Ja, hon sitter här på pianot. Mm, bra. Listen, everybody, to the precious word. I'm gonna do some chirping, and I ain't no bird. There's a reason for living, a reason for dying. There's a darn good reason why a woman starts crying. A reason for a mole, a reason for a dimple, but there ain't no reason.
There's a way to be brilliant, a way to be a fool. There's a way to get to heaven, observe the golden rule. A way to get a sweetheart, and a way to get a wife. And the day you quit me, brother, that's the way you lose your life. Yeah. Yeah. Oh, boy. A reason for a dance, a reason to sing, but there ain't no reason why a band can't swing. I can understand the birds, and I can understand the bees. I can even understand why a rat eats cheese. Well, I can understand my dog. I can understand your cat. Well, fill me full of rhythm. Can you understand that? Yes. Shout, sister, shout. Hallelujah. Shout, sister, shout. Hallelujah. Shout, sister, shout. Hallelujah. Fin gammal lada de uppträdde i där. Du, har vi inte tappat tråden? Där har scenografen gjort ett jättearbete. Jag skönjer... Du inte ut i de fria vidderna. Jag skönjer Slava Myldnepers geniala inflytande på den scenografiska studien. Och har lite lantluft. I min ungdom hade jag ofta hösnuva. Vad pratar du om förresten? Ja, det kommer jag inte ihåg. Hej, det är nattsudd. Ikväll ska vi köra med lite lantliga miljöbilder istället för att sitta inne. Var något om en tråd? Vi är strax tillbaka, men först ska vår speciellt inbjudna matexpert demonstrera lite bordskick ut i det fria. Mm, är det picknick? Ja, det kan man säga. Jippi! Matlagningskonsten hela tiden avancerar. Jag sa ju västernfilmer, chanserat. Nej, man blir sugen på en bulpe. Någonting oerhört. Va? Vad sa du? Chanserat, sa jag. Det heter så. Det tror jag inte. Du tror att du går på ishockeyn förresten? Du, det bryr jag mig inte om. Garvis mäter ju inte mer längre. Inga efterföljare. Nej, det... Och gamla fina Skellefteå AIK, som dessutom kallar sig för Skellefteå Hockey. Ja, ja, det är inte klokt. Det är jävla kulturskymning. Det är kulturskymning. Vad bryr du dig om egentligen? Du bryr dig bara om dig själv helt enkelt. Du tänker bara i rent egoistiska bönor. Det är helt tydligt. Banor. Du, det där är fruns repliker, de kan jag redan. Var har vi någonstans? Arizona. Ja, just det. Du, där kan hemmafruarna kasta lass och steppa, det visste inte, va? Jo, det känner jag mycket väl till. Nähä, du. Jo, det känner jag visst till. Över till Phoenix. Vilken kulturtradition. Vilket kulturarv. Längtan, säger jag bara. Sånt där ser man inte nu för tiden. Nej, det är som en raketost. Det finns inte längre. Var har vi någonstans? De fria vidderna.
Albuquerque eller någonstans. Där känner jag en tjej som heter... Tänk om han sporrar i sin springare till logdansen på lördagskvällarna. Ja, det var på syrechockernas tid. Mm. Hästen är människans bästa vän. Ja, fast det är inte bara att sätta sig på och rida med. Inte. Det är... Snavande häst måste hållas i tyglarna. Ja, jag har hört sägas det. Över till ridskolan. I got spurs that jingle, jangle, jingle as I go riding merrily along. And they sing, oh, ain't you glad you're single? And that song ain't so very far from wrong. Oh, Sally Jane, oh, Sally Jane, oh, Sally Jane, oh, Sally Jane, though I'd love to stay forever, this is why I can't believe. I got spurs that jingle, jangle, jingle as I go riding merrily along. And they sing, oh, ain't you glad you're single? And that song ain't so very far from wrong. Fint att Country Western är tillbaka. Jag har nästan börjat misströsta där. Har länge varit taskigt med det i tv. Nästan själv tänkte göra en insats där. Vill du höra eller? Den är förresten tillägnad en vän till mig, en kär vän till mig som jag har försummat väldigt länge och håller väldigt mycket av. Som jag nu ser fram emot att få tillbringa sommaren med väldigt snart samt få tillfredsställelsen att fördjupa vår relation ytterligare. Ja, är det någon man känner eller? Du vet hur det är när ett förhållande utvecklas. Ja, och man känner att man liksom växer ihop och hur man utvecklar ett signalspråk inbördes som, så att ens själ och kropp... Men det bästa är ju när man vet att det är ömsesidigt. Att det är ömsesidigt, att de känslor som svallar inom en har en motpol. Det där har jag ganska stor erfarenhet i, men det hindrar inte att jag ändå med förtröstan ser fram emot en dag då mina förväntningar på det här planet realiserar sig i ett mycket fint förhållande till en... Jo, men nu talar inte jag om Winnie Johnson eller andra brudar. Jag pratar om min hoj som har fått stå inlåst hela vintern och blivit lite... Nej, det är inte den här. Det där är Buddy Hollys gamla hoj som jag en gång hade en kortvarig relation till. Kolla, det är en Triumph Trophy. Du, det där är ingen trophy. Det borde ju du veta som i alla fall har turnerat med The Crickets. Det är en Ariel Cyclone skulle jag veta. Ja, det var inte den jag åsyftade i mitt känslosvallande, ska vi säga, utbrott. Utan min Harley Davidson. Aha. Vill du höra eller ska du prata? Har du inte sålt den här hojen? Tyst nu så jag får spela. Nej, jag har en ny. Jag tyckte du sa förut att du... Ja, men säg sen vad du tycker. Gamle svarta kamrat på vida färden. Gamle svarta, den bästa här i världen. När din vandringsfärd är över, väntar gröna ängar över. Och dig, min trogne gamle vän, trava på kamrat, du redan lyser månen vår färd. Trava på kamrat, du vet att lönen mödan är värd. På din breda rygg du mig i natten bär, till henne som är för oss båda kär. Trava på kamrat, till hon oss väntar vid hemmets här. En tupp som gal för tidigt vrider man halsen av. Finns det någon mer square dance, eller? Right hand cross.
out west to the dance of being done. Duck while do it, so it must be lots of fun. All around the floor you can beat and swing and listen to the music as they gaily sing. Put your arm around her and swing it down the floor. When you do it, what you're gonna wanna do it more. High on your toes, now stomp your heels. You'll know just how the duck while feel. Right foot, left foot, clap and spin. Swing right around and do it all again. Chuck while a chuck while a swing. We'll dance till the floors and the rafters ring. Right foot, left foot, clap and spin. Swing right around and do it all again. Chuck while a chuck while a swing. We'll dance till the floors and the rafters ring. Way out west there's a dance being done. Chuck while do it, so it might be lots of fun. All around the floor you can see them swing and listen to the music as they gaily sing. Put your arm around her and swing it down the floor. When you do it, what you're gonna wanna do it more. High on your toes, now stop your heels. You'll know just how the duck while feels. Right foot, left foot, clap and spin. Swing right around and do it all again. Chuck while chuck while chuck while swing. We'll dance till the floors and the rafters ring. De fria viddernas man, that's me. Gammal skitlåt. När jag var ung, då var jag kofösare, det visste du inte. Pilsam. Yes sir, jag har gjort en ganska bra låt om, som handlar om min lyckliga ungdom på prärien. Vill du höra? I'm a roving cowboy far away from home. Long prairie. Gärna sjunga med så att det blir lite gemenskap som i, vad heter det? Ingen vidare låt. Gammalt. De här låtarna kan jag inte ordna till. Ja, men det ordnar vi, så. Tror jag. I'm a roving cowboy far away from home. Far from the prairie where I used to roam. Where the donkeys wander and the wind blows free. Oh, my heart is yonder on the lone prairie. Oh, carry me back to the lone prairie, where the coyotes howl and the wind blows free. And when I die, you can bury me 'neath a western sky on the lone prairie. Oh, carry me back to the lone prairie, where the coyotes howl and the wind blows free. And when I die, you can bury me 'neath a western sky on the lone prairie. Country music fans, here, sir. Song and all you all been waiting for, so why don't we all get together and join in and sing it and swing it. Here goes. I'm an old cowhand from the Rio Grande, and my legs ain't bowed and my cheeks ain't tan. I'm a cowboy who never saw a cow, never roped a steer, cause I don't know how. Sure ain't fixin' to start it now. Yippee-i-yo-ki-yay, yippee-i-yo-ki-yay. I'm an old cowhead, old cowhead, from the Rio Grande, Rio Grande, and I come to town, come to town, just to hear the band, hear the band. I know all the songs that the cowboys know about the big corral where the dogies go. I learned them all on the radio. Yippee-i-yo-ki-yay, yippee-i-yo-ki-yay. Feels back home. I dreamed about my mama, sister, brother, and papa. I dreamed about the girl who's been waiting for so long. I wanna go home. I wanna go home. Oh, I want to go home. Home folks think I'm big,
Detroit City. From the letters that I write, they think I'm just fine. But hey, I make the cars, and by night I make the bars. If only they could read between the lines, I wanna go home. I wanna go home. Oh, I wanna go home. Well, howdy, friends and neighbors. I feel another song coming up that I wrote while back home in old Kent. Come to think of it, I don't remember exactly where the heck I did write this one. Minnet är ett såll. Då går jag på bio om det ska vara på det här viset. Allt det fina rinner ut. Ska du med? Jag minns min ungdoms strapatser i obrutet land. Vad ska jag ge dig för strapatser då? I left my girl in old Virginia, fell in high in the wagon train. Oh, shut up. Another I left. Blir man glad av. Fina karaktärsroller. Mera sånt, fast gärna svartvitt. Ja, men det var ju Technicolor. Ja, det är också bra. Det är helt okej att vara med i Hamburglangen. Gammal fin pjäs. Vet, man bär alltid det förflutna inom sig. När jag växte upp, då gick kossorna lösa på gatan. Vad är det här för något? Det är en lantlig idyll i Tennessee tills nu. Är du ute och kör bil nu? Det där är inte jag, det är någon annan. Vart ska du? Vart ska han? Inte vet jag. Hem till sig kanske, tror jag. Hemmet? Det är där hjärtat är. Jo. I'm
Fin hund. Jo. Egen härd är guld värd. Jo. Nu kan hon la sig. I live where I hang my hat. Dags att dra på stan nu.